Kan du räkna pusselbitar? Pusselbit? Ja, räkna. En, två. Nej, men räkna dem där. Räkna. En, två. Räkna. En, två, tre. Ta här. Lägg här. Hur många bitar finns här? Räkna. En. Nej, lägg här. Hur många bitar som finns? Pappa hjälper dig, kolla. En. Två. Kan du räkna? Räkna igen. Räkna, Alex. Räkna hur många bitar. En. Två. Två. En, två, tre, fyra, fem, sex, åtta, nio, elva, tolv, tretton, fjorton. Nej, jag tror att det är mera. Femton. Det måste vara 16 bitar, Alex. Räkna igen. En, två, tre. Fyra. Fyra, två, ett. 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Duktig du är, Alexander. Vad duktig du är.